Jag kan tala. Varför vill du inte berätta vad du heter? Jag tycker inte att ni har med det att göra. Du kanske har anhöriga som vi kan kontakta. Någon som... Jag såg dig innan tåget kom. Ja. Du stod och stirrade på mig. Varför gjorde du det? Du skulle ha gett fan i mig. Du var ju skadad. Det var klart att jag måste hjälpa dig. Ja, och nu vill du ha medalj. Och min djupa tacksamhet för att du har räddat livet på mig, eller hur? Tjena. Hur är det med han? Kommer han att klara sig? Är du orolig? Hej.